Välkomna till del 3 av den här webbversionen av uppstartsmötet för akkreditering från den 23 mars 2021. Och det här är då del 3 av 4 och som kommer handla om budgetansökan, om aktiviteter och om att hitta partners. Och informationen gäller under förutsättning att tillämpliga förordningar blir officiellt antagna. Här är programmet för mötet i sin helhet och vi befinner oss nu på del 3. Budgetansökan 2021. Budgetansökan kommer i stort att fungera på så sätt att ni ansöker om typ och antal av aktiviteter. Det är det som ni anger i själva budgetansökan. Nytt för budget inom akkreditering, det är att man ansöker i form av ett nytt schablonsystem där man anger en gemensam klumpschablon per mobilitet. Och det är först i redovisningen av genomfört projekt som man specificerar summan efter de schablonsummorna för specifika budgetposter, till exempel resavstånd och landgrupp och så vidare. Så i själva ansökan så väljer man egentligen bara just då typ och antal aktiviteter av den typen och så får man en klumpsnittschablon. Det ni anger i ansökan, det är alltså, som sagt, antal deltagare och genomsnittlig vistelse för en viss typ av aktivitet. Ni anger också hur många av de här deltagarna som har begränsade möjligheter. Hur många av deltagarna som är med i blended mobilities eller som ska använda miljövänliga resealternativ. Och ni anger också eventuella faktiska kostnader för inclusion support for participants och exceptional costs för dyra inrikesresor. Ni behöver också i samband med budget lista de konsortiemedlemmar om ni har en konsortieakkreditering. De konsortiemedlemmar som ni kommer att ansöka om budget för just det här året. Och även ange eventuella supporting organizations. Då ni har lämnat in er budgetansökan så ska ju den här budgeten då fördelas så att ni får en faktisk summa att arbeta med. Och budget beräknas utifrån flera kriterier. Bland annat så kommer alla organisationer som ansöker om budget ett visst år, de kommer att erhålla en minimisumma, ett grundbelopp som minst, förutsatt att man har sökt upp till den nivån. Men i kommande budgetansökningsomgångar så kommer även tidigare budgetförbrukning att spela in och kvalitet i genomförandet utifrån slutrapporter och progress reports som också kommer att spela in. Och man kommer även titta på hur stor andel av aktiviteterna som man har sökt går till deltagare inom prioriterade områden. Så det här är de kriterierna man tittar på när man ska fördela budget. Som sagt, första året man ansöker inom ramen för en akkreditering så tittar man då inte på tidigare budgetförbrukning. Och man tittar heller inte på kvalitet genomförande utifrån tidigare slutrapporter inom ramen för akkreditering. Utan istället så tittar man på poäng på ansökan. Att den poängen kommer att spela in i budgetfördelningen. De enda som berörs av det här med tidigare budgetförbrukning och tidigare kvalitet genomförande är projekt inom eller är organisationer som tidigare har haft vettcharter
alltså den här formen av akkreditering som fanns i den tidigare programperioden. Och här kommer man då titta på budgetförbrukning utifrån de senaste tre projekten. Och man kommer också titta på kvalitet i genomförande utifrån inlämnade slutrapporter. Och jag ska också säga att vi har inte fått alla detaljer kring hur budgetfördelningen kommer se ut än. Så därför kan vi inte vara mer specifika i nuläget än så här. Men i stort så är det bra för er att känna till att hur mycket budget som ni förbrukar det här året kommer att kunna påverka nästa års budgettilldelning. Och likadant att kvaliteten i genomförandet, poänger på slutrapport och progress reports, det kommer att påverka budgetfördelning längre fram. Sen har man ju då de här stora ramarna som handlar om totalt tillgänglig budget, alltså den budget som vi, UHR som MA-kontor, har att fördela och i relation till den totala sökta budgeten. Alltså all den budget som alla projekt som ni har ansöker om totalt. Så det här kommer ju då behöva vägas mot varandra också i budgetfördelningen. Sen finns det en rad möjliga förändringar som ni kan göra vad gäller budget under en projektperiod. Dels så har ni då möjlighet att förlänga projektperioden till 24 månader. Och ni kommer få enligt förslaget så kommer ni få en förfrågan efter 12 månader om ni ser att ni har kanske inte kunnat använda all budget och ni behöver några månader till för att kunna göra det. Så då kan ni förlänga till 24 månader. Ni kommer också enligt förslaget ha möjlighet att ansöka om exceptional costs inklusive stöd till deltagare med funktionsnedsättningar under pågående projekt. Och det här har man skapat som en möjlighet just för att man kanske i ansökningsskedet inte känner till exakt vilka specifika deltagare som ska vara med. Så det här är ett sätt att möjliggöra den här inkluderingstanken eller göra den lite mer realistisk. Det finns i förslaget också en tanke om att man ska kunna omfördela medel utifrån den stora budgeten på en national agency-nivå. Och här så handlar det då för er specifikt om att ni, om det finns utrymme i den stora budgeten, så kan ni få möjlighet att efter 12 månader ansöka om mer medel. Men det här förutsätter då att budgetutrymme finns. Nästa del kommer att handla om aktiviteter. Och de aktiviteter som kommer vara möjliga är utifrån de olika sektorerna. Så det kommer vara olika inom olika sektorer. Vissa delar kommer vara lika, men vissa delar kommer att skilja sig åt. Tittar man på aktiviteter inom yrkesutbildningssektorn så finns det inom personalmobilitet möjlighet att jobbskugga mellan 2 och 60 dagar. Man kan också genomföra undervisningsuppdrag mellan 2 och 365 dagar. Och man kan gå kurser mellan 2 och 30 dagar. Och det här gäller ju då för personal. Tittar man på elevmobilitet så finns det möjlighet att genomföra yrkestävlingar 1-10 dagar. Man kan också genomföra elevmobilitet för lärlingsplats eller praktik mellan 10 och 365 dagar. Och man kan genomföra
den här praktiken då upp till ett år efter att man har gått ut, så ett år efter examen. Och övriga aktiviteter som är möjliga, det är man har möjlighet att söka budget för att kunna bjuda in experter som kan vara på ens organisation mellan 2-30 dagar. Man har möjlighet att vara värd för lärarkandidater som studerar vid ett europeiskt lärosäte i ett annat programland. Och man har möjlighet att söka medel för att kunna göra förberedande besök. Tittar man på aktiviteter som är möjliga inom skolsektorn, så är vad gäller personalmobilitet så är det samma aktiviteter som gäller inom yrkessektorn. Så det handlar om jobbskuggning, det handlar om undervisningsuppdrag och det handlar om kurser. Tittar man på elevmobilitet så skiljer det sig lite från vad man kan göra inom yrkesutbildning. Här så kan man genomföra gruppmobiliteter för elever mellan 2-30 dagar. Man kan också genomföra individuella elevmobiliteter för studier eller praktik mellan 10-365 dagar. Och sen kan man också genomföra samma övriga aktiviteter eller söka budget för samma övriga aktiviteter som man kan inom yrkessektorn. Så inbjudna experter, värdskap för lärarkandidater och förberedande besök. Och tittar man på vuxenutbildning så är det vad gäller personalmobilitet samma aktiviteter som gäller för skol- och yrkessektorn. Så jobbskuggning, undervisningsuppdrag och kurser. Vad gäller studerande mobilitet eller elevmobilitet inom vuxenutbildning så riktar den sig endast, eller är den endast möjlig för studerande med låg utbildningsnivå eller begränsade möjligheter. Och en mer specifik definition av vilka som faktiskt inkluderas i de här kategorierna kommer att publiceras på vår hemsida utbyten.se. Gruppmobilitet för de här grupperna är möjligt då mellan 2-30 dagar. Och man har även om man, för elever som, eller studerande som tillhör någon av de här grupperna så har man möjlighet till individuell studerande mobilitet 10-30 dagar. Och vad gäller övriga aktiviteter så är det samma aktiviteter som är möjliga som inom de två andra sektorerna. Så inbjudna experter, värdskap för lärarkandidater och förberedande besök. Några förtydliganden vad gäller aktiviteter som vi skulle vilja få med här. Det är vad det gäller alla sektorer. Så vad det gäller värdskap för lärarkandidater så rör det sig här om en schablonsumma som värdskolan får som ett organisationsstöd. Medan lärarkandidatens resa och uppehälle bekostas av sändande lärosäte. Förutsatt att den här lärarkandidaten har ansökt via sitt lärosäte. Och vad gäller yrkesutbildning så kommer man enligt förslaget ha internationell mobilitet, det vill säga möjlighet att genomföra mobiliteter utanför programländerna. Och då kommer det troligtvis handla om 20% av budgeten per projekt kan användas till mobiliteter, till internationell mobilitet. Så man kan alltså genomföra 20% av mobiliteterna, eller 20% av budgeten. Man kan lägga det på mobiliteter som då sker i ett annat land än ett programland. Vad gäller sektorskola och gruppmobilitet så är det sagt att de här gruppmobiliteterna de ska ske i samarbete med en värdskola i ett annat programland. Så det är ett krav. Och
de här mobiliteterna ska i första hand äga rum på världsskolan. Eller de kan också äga rum på en annan välmotiverad plats i världsskolans land eller på en EU-institution. Men aktiviteterna måste alltid involvera elever från minst 2 programländer. Så det är också ett krav. Och inom sektor vuxenutbildning, vad gäller elev- och studerande mobilitet, som jag nämnde tidigare, så det här med vad låg utbildningsnivå och begränsade möjligheter innebär, det kommer att definieras på nationell nivå. Och vi kommer att publicera en sån här lista på utbyten.se för att förtydliga vilka grupper som faktiskt berörs av det här. Och gruppmobilitet måste genomföras inom då sektor vuxenutbildning, måste genomföras inom något av följande tematiska områden. Antingen ska det handla om nyckelkompetenser, medborgarskap och demokrati, EUs värderingar, miljömässig hållbarhet eller stöd till elever med färre möjligheter. Så för att genomföra gruppmobilitet så måste man välja något av de här områdena. Sen några tankar om att hitta projektpartners och kurser, vilket kan vara bra just i det här skedet. Då ni ska söka budget kan det vara bra att börja knyta kontakter och att se över vilka kurser som kan vara intressanta eller vilka samarbetspartner som kan vara intressanta i olika skeden. De krav som ställs på projektpartners och kurser, det är att partners och kursanordnare ska vara organisationer i ett annat programland. Med undantag då för de här 20% av budgeten som man genom yrkesutbildning kan väl använda till internationella mobiliteter, alltså utanför programländer. Kvalitetskriterier har upprättats vid val av kursanordnare och de ska följas av er för att säkerställa utbildningskvalitet. Och de här kommer att finnas publicerade både på vår hemsida men också i utlysningen, i programguiden kommer ni kunna hitta de här kvalitetskriterierna. Så de är bra att läsa igenom vid val av kursanordnare. Och som sagt, det är organisationens eget ansvar att se till att det blir bra kvalitet. Eller att man väljer enligt de här kriterierna. Partners behöver inte vara akkrediterade. Det där är viktigt att känna till. Så det är inte så att ni bara får besöka skolor som också har en egen akkreditering. Utan så länge de här partnerorganisationen befinner sig i ett programland och verkar inom ett område som hjälper er att utveckla er verksamhet, så behöver de inte en egen akkreditering eller de behöver inte vara med i projektet på något annat sätt, utan de fungerar att besöka. Det finns planer på att skapa kontaktytor för akkrediterade organisationer, men de finns inte på plats i dagsläget. Så än så länge så får ni använda de befintliga verktyg och plattformar som har funnits även under tidigare programperiod. Och det här handlar då om bland annat e-twinning, som är ett nätverk för skolor i Europa. På e-twinning så kan man samarbeta, hitta samarbetspartners för att genomföra projekt. Så man kan hitta andra lärare för att tillsammans genomföra digitala samarbeten. Och man kan också samarbeta med hela klasser så elever kan ha projekt tillsammans och kommunicera med varandra via det här
via den här plattformen. Man kan också hitta tematiska diskussionsgrupper, lärevent och webbinarier, onlinekurser, onlinepresentationer med deltagare från hela Europa. Så det finns mycket att hämta via e-tvinning. Och här kombineras internationellt skolsamarbete med digital teknik. Den här e-twinning vänder sig till skolor och man behöver skapa en användare för att kunna vara med. Sen finns School Education Gateway som är Europas online-plattform för skolutbildning. Men den här plattformen, man behöver inte registrera sig och logga in. Så den är öppen, det är en öppen sida som även andra organisationer kan gå in och titta på. För de har både fortbildningskurser och annat material som kan vara intressant även för andra organisationer. Så det går bra att gå in och kika på vad som finns. Men det som finns här är då alltså dels en rad fortbildningskurser. Men man kan också söka kontakt med andra lärare. Till exempel för jobbskuggning eller undervisningsuppdrag. Så vill man leta efter partner så kan man även på School Education Gateway söka efter partners att samarbeta med. Och då handlar det främst om skolpartners. Och sen finns det utbildningsmaterial, inspiration, allt möjligt. Så en bra sida att gå in och kika på om man inte har tittat på den tidigare. EPALE då, det är Europas nätverk för alla som arbetar med vuxnas lärande. Och även här så hittar man då samarbetspartners, inspiration, kompetensutveckling, kurser, konferenser och så vidare. Så här kan vuxorganisationer gå in och leta efter partners och kurser.